god aften alle sammen. Det har vært mange språk her i kveld, så nå er det bare norsk som fattes. Så jeg håper ni forstår meg, og gjør ni ikke det, for å se til, så skal jeg slå over på engelska. Men jeg har lært meg noen svenske ord, så jeg vet hva som er svårt på norsk, så da skal jeg prøve svenske ord der. Og selve presentasjonen er jo på engelsk, så det er enkelt å følge med. Så vi gjør et forsøk. Jeg startar med oppsummeringen først, så er vi sikre på at ni får med det jeg har lyst til å si i dag. Så Hudja, vi er jo da et skandinavisk fintech-bolag. Vi har hovedkvarteret i Oslo, men vi har aktivitet både i Sverige, Danmark og Norge. Og i fjor så hadde vi en omsetning på 185 millioner kroner netto, og bruttotall på 1,5 milliarder. Jeg skal bare forklare litt snabbt forskjellen på det. Det er rett og slett fordi forsikring og lån er jo mye store siffror. Og de omsetningen, den bokfører vi ikke i våre bøker. Vi bokfører kun den netto inntjeningen som vi har på de tjenestene. Og vi startet det da altså opp i 2016, så det har vært ganske snabb utvikling i bolaget vårt. Delvis har det vært organisk, men også delvis har det vært oppkjøp. Så Hudja har et typisk M&A-case, altså buy and build. Vi kjøper bolag. Og hva er det vi erbjuder? Jo, vi erbjuder hverdagstjenester som forsikring, lån, mobiltelefoni, el og alt som er da av AI-støttet betalingsløsninger. Skal jeg forklare mer om det litt senere. Og det som er litt spesielt, det er at vi har alle disse tjenestene på ett ställe. Vi har en plattform for å håndtere alle de tjenestene. Så på godt engelsk så sier vi life simplified, eller et enklere liv, og da lavere kostnader for Hudjas kunder, takket være det settet vi håndterer dette på. Og så vidt vi vet, så er vi den enda aktøren som har flere fintech-tjenester og abonnementstjenester, eller subscriptions, på ett ställe i en plattform. Og vi planlegger nå for en IPO innen jul, og det er jo ikke så mange dager igjen. Og da en listning på First North i januar neste år. Jeg, altså da Morten Kvam, har bakgrunn fra mange av disse vertikalene som jobber innen, så jeg har vært god kjennskap til dem. Jeg har også jobbet mye i Sverige, for eksempel vært direktør for SEB Kort i Norge. Og generelt har jeg jobbet med mange, hva skal jeg si, store kundebaser, utvikle kundebaser og bygge kundebaser. Det er vel egentlig min bakgrunn. Vi har også en styrelse som er ganske senior. Vi har en styrelseleder som var med å etablere det Microsoft i Norge, sitter i hur mange styrelser som helst innen teknologi i nordisk. Vi har Catherine Moore Baker, hun er amerikan. Hun er vår vice eller deputy chairwoman. Hun har bakgrunn fra McKinsey, fra Morgan Stanley, men ikke minst så sitter hun i veldig mange styrelser også, både i norske og svenske styrelser, også i børsbolag. Og det som kanskje er mest spennende, hun sitter også i styrelsen til den norske Riksbanken. Så det er en veldig solid profil vi har der. Du må selvfølgelig ha minst en svensk i varje styrelse, og vi har her Mats Wennberg med oss som styremedlem. Han har jo vært i IT-industrien siden 1976, så han var jo med å etablere det Microsoft i Norden. Og han har solid kompetens på alt rundt IT, har også masse gode kontakter som vi har stor glede av. Louise Dedeken, hun er norsk, hun er faktisk admiral, så hun er Norges høgst rangerede kvinnelige militær. Og mange positive ting med det, hun er også rektor, altså sjef ved Forsvarsuniversitetet i Norge. Så mange av topplederne i Norge er innom det Forsvarsuniversitetet, så hun er en døråpnare for oss når vi ønsker å snakke med toppmanagement i forskjellige bolag. Og så har vi også med to som styrelsemedlemmer som representerer større investerere hos oss. Vi har også et ganske seniort management. Vi har alle grunnet bolag før. Vi tre øverst der har grunnet en nordisk forsikringsverksomhet innan, som vi solgte av i 2016, når vi fant på at vi skulle bygge Hudja i stedet. Veldig mye kompetanse og erfaring og bakgrunn innen forsikring, men vi har vært innom alle de tjenestene som vi har i Hudja, så vi kjenner veldig godt hur saker og ting fungerer på baksiden av el, forsikring, bank, telefonitjenester og så videre.
Vi har med en väldigt solid CFO också, Hanne heter hun, som är vant att jobba i bolag där du har behov för att konsolidera tal, många dotterbolag och så vidare i flera ställen. Och det är också viktigt för oss som har 28 dotterbolag i Norge, Sverige och Danmark. Och så nu såg jag faktiskt de kom rätt in dörren här, för så jag är inte enda norrman i salen ikväll. Det kom två till direkt in. Så vi har vår CEO sitter där, Børge. Du kan bara reise där så de ser vem du är, så de kan snacka med han i pausen. Han är trevlig kar, även om han är VD. Och så har vi CFO vid sidan. Hon heter Hanne. Och så direkt från ett annat arrangemang som också är här i pausen om du har lust till att bli bättre känt med oss. Så det var Børge och Hanne, så chefen och den som passar på pengarna. Och vi har också en egen ansvarig för payments, alltså en väldigt stor del av lösningen vår går ut på betalningar. Och vi har också här med en svensk i toppledningen, alltså Jan Gapinski. Han är ansvarig för de svenska operationerna våra. Han har bland annat varit CEO i Speed Ventures, som kanske flera av er känner till. Så tillsammans cirka 250 anställda i Norge, Sverige, Danmark. Vi är en ganska liten management group, men effektiv. Och vi jobbar med många fler personer in utveckling, både utveckling av IT och av koncept. Och vi har väldigt många anställda som jobbar med salg, få in kunden och göra kunden då nöjd. Detta är kanske den viktigaste sliden för att förklara vad vi gör och varför vi är här. Hvis man ser på vänster sidan här så är det ju slik det ser ut idag inför de tjänsterna vi snackat om. Innenfor el, forsikring, telefoni og bank. Du har hur mange leverandører som helst. Og varje leverandør har kanskje 5 prisplaner. Noen leverandører kan ha 50 forskjellige prisplaner. Og det er ganske umøyligt å jämföra og finne ut av okay, med hvilken leverandør skal jeg velge. Og hvis jeg først velger en leverandør, men hvilken produkt eller hvilken variant skal jeg velge hos den leverandøren? Så det är jättevanskligt att finna ut av okay, vad är det som är bäst för mig som kund. Och så finns det jämförelsestjänster. Men selv de är inte 100% perfekta som jag ska fortälla lite om senare. Kontrakter, massa små skrift, många olika kontrakter, jättesvårt att förstå. Du har många ställen att logga in för att få tillgång på dina tjänster. Du har en login för el, en för försäkring och så vidare. Samma med fakturorna. Olika layout, olika format kan vara svårt att förstå dessa fakturorna man får från dessa leverantörerna. Och inte minst man har då en kundsupport för varje tjänst. Så det vi har valt att göra då, det är att göra livet enklare för vår kund och samtidigt hjälpa dig att spara mycket pengar, och det är att samla allt på en enda plattform, en Hydia plattform som är då ett enda ekosystem för vardagstjänster. Så hos oss så hanterar vi allt på ett ställe, om det är el, om det är försäkring, om det är bank eller om det är telefoni. Du får liksom en prisplan att förhålla dig till, en enkel kontrakt att förhålla dig till, ett ställe att logga in. Alla dina tjänster kan du hantera hos oss på ett ställe. Du får en typ av layout på fakturan som enkelt att förstå och en kundsupport. Hydia hjälper dig med allt på ett ställe. Det är väldigt viktigt för oss. Och så kan man väl si, det vi gör är enkelt att gå in i väldigt traditionella vertikaler. El har man haft hur länge som helst, försäkring har man haft ännu längre. Så vi ska inte in och etablera, vi ska inte in och skapa något nytt. Vi ska inte skapa en ny marknad eller skapa nya behov. Behoven är där. Så det som är skillnaden är att vi ska göra saker på ett mycket bättre sätt, så att det blir enklare för kunden och att man kan spara mycket mer pengar. Så det är det vi går in och gör. Vi gör saker bättre och till en mycket billigare kost. Men vi går in och tar då vertikaler hvor väldigt många personer brukar väldigt mycket pengar varje månad ut av sin plånbok, sån share wallet som man väl säger på engelsk. Den är mycket stor för de tjänsterna vi ska in i. Så det är inte stora marknaden vi trenger för att göra jättegott med pengar hos oss, för det är så enorma volymer inför dessa tjänster idag. Detta är ett exempel på hur vi hämtar kunder. Det vi är väldigt upptatt av är att ge en god tjänst till kunden, gör det väldigt enkelt för kunden, life simplified, spara kostnader. Och en viktig kostnad när man är i växt, det är ju hur mycket kostar det att skaffa sig kunder. Och det är en jätteskillnad på. Man kan skaffa kunder på många vis. Och vi har testat ut många olika sätt att hämta in kunder. Och vi tar och fintunar det in mot det sättet som fungerar bäst, som vi ser har lågest kostnad och som ger oss flest förnöjda kunder. Så detta är ett exempel där vi är inne på Facebook.
Vi kör en Facebook-kampanj där vi informerar om mobiltelefoni. Men vi informerar också om att vi har andra tjänster. Vi har inte kun, vi har inte endast mobiltelefoni, vi har också el och vi har försäkringar och vi har bank. Så att kunden börjar bli kanske lite nyfiken, och så går man lite vidare och så kollar man, okej, men vad är detta för något erbjudande? Vi presenterar vår plattform till kunden. Vi spör, frågar kunden några frågor för att kunna vara i stand till att ge dem ett erbjudande och för att close ett salg. Så en slik onboarding löp kan ta maximum mellan 45 och 60 sekunder, tänker jag. Då hämtar vi in den information vi tränger från kunden för att etablera ett mobiltelefonirelation. Och det som är fint är att vi har byggt vår plattform efter att GDPR blev känd. Jag vet inte om ni känner till GDPR, men det är ju europeisk lagstiftning på hur man kan samla information om kunden, spara på information och bruka den informationen om kunden. Så vår plattform har ju jättemycket teknologi i sig, men den är lika mycket juridik nästan som teknologi. För det vi gör när vi får information från kunden så sparar vi på den informationen. Och vi ber om det man kallar för microconsent på engelska, alltså man ber om tillstånd för varje trinn på att vi kan hämta information, spara information, hämta information från officiella register och bruka informationen genom artificial intelligence för att komma erbjudandet till kunden. Det får vi tillstånd till av kunden. Så när kunden har lagt den informationen in hos oss så sänder inte vi kunden bort och så är vi glad med det, men vi fortsätter att ha dialog med kunden. Så typiskt i detta exempel så frågar vi kunden, kunde du vara intresserad och förstå mer om vårt elerbjudande också? Kan vi få lov att presentera vårt elerbjudande till dig och kan vi bruka data du allerede lagt in hos oss? Så kan vi kanske ställa ett eller två extra frågor och så har vi då nok information till att kunna sälja el till den kunden. Det kan ta 10-15 sekunder. Väldigt effektivt och väldigt snabbt. Så har vi ju flera tjänster. Så där kan man välja, okej, ska vi erbjuda flera tjänster? Denna kunden har nog två tjänster, den har telefoni och den har el. Så kan man välja enten att koppla på flera tjänster eller man kan sända kunden till MyHoodia. MyHoodia är ett ställe där du har översikt över alla dina tjänster. Där ser du vilka tjänster du har, hur mycket du betalar för tjänsten, hur mycket du konsumerar, hur mycket el du förbrukar och så vidare. Så denna kund har nu köpt el, den har köpt mobiltelefoni och går in och kollar MyHoodia. Okej, detta ser ju bra ut och så vidare. Och så ser man, okej, men det är ju möjligt att kunna be om refinansiering. Många har dyra lån. Vi kan hjälpa kunderna med att refinansiera det lånet. Vanligtvis så man frågar kunden många tiotals frågor. Men det behöver inte vi, för vi har redan information om kunden på plattformen. Så att hvis kunden är intresserad i lån så trenger vi bara att ställa några kvalificerade spørsmål. Ta jättekort tid och så kommer vi upp med ett förslag här. Okej. Vi ser att vi kan spara dig för omtrent 43 000 kronor för hela din lånperiod därsom du flyttar ditt lån från befintlig leverantör över till oss. Och så spør vi kunden, önskar du att vi ska ringa dig? De första två, alltså el och mobiltelefoni, är helt elektronisk. Ingen person är involverad. Det är vårt chatbot, samman med vår artificial intelligence, som då hjälper kunden att bli kund. Och det kan du också göra på försäkring och bank, men inte 100%. För helt på slutet så är det behov kanske för lite rådgivning, några extra frågor och hjälp till att placera en lånsöknad eller hjälp till att välja rätt försäkring. Då går vi automatiskt över från en chatbot till en person. Och det är därför ganska många anställda som jobbar med salg, försäljning hos oss. För då frågar vi först, är det ok om vi ringer dig? Vi ringer inte kunden hvis kunden inte vill. Men hvis kunden säger ja, ring mig gärna, så ringer vi kunden och så hjälper vi kunden med också att spara pengar på sitt lån. Och detta är ju väldigt bra för kund. Och så kan man fråga, ja, men är det också bra för oss som investerare, som aktionär? Och då har vi lagt en liten video som visar effekten av den korsförsäljningen vi håller på med. Då har en korsförsäljningseffekt som är ganska intressant att se på när det gäller växt av kundavtal och inte minst ekonomin i det att kunna sälja på kryss, på kors och tvärs. Så vi har en liten video vi kan sätta på. Impact for business. By gathering many services in one place, Hoodia creates strong, long-term customer relationships. This builds recurring revenue streams
strong defenses against competitors, and enables a shorter time to market for upcoming products and services. Houdia delivers a unique customer experience thanks to an innovative information platform, which assists our customer service agents in proactive problem solving, presenting data-driven offers, and giving personalized advice. After building solid value chains in each vertical, our customer base is growing fast thanks to a platform effect. The more products we offer, the easier it is to cross-sell, and the cheaper it gets to acquire new customers. It is a chain reaction. Houdia is the mix of great products with lots of data, wrapped by the warm touch of a highly skilled customer service team. Houdia aims to transform the way we buy and use everyday services. As our platform matures, Houdia will pursue our global ambitions, entering new markets and ultimately leading the way in the development of a worldwide internet of services. This is Houdia. No hassle, just service. Tack. Så det vi försökte illustrera här, det är ju att efterhvert så får man en ganska kraftig effekt av salg, korsförsäljning och vidare expansion, och hur detta här kan gå mycket snabbt om man gör saker och ting på den rätta måten. Så förlöpig så är vi då uppe i Norge, Sverige och Danmark. I Norge så är vi egentligen ganska kompletta. Men vi kollar först, eller vi tester ut först på den norska marknaden. Det som fungerar bäst i Norge, det tar vi med oss vidare till den svenska marknaden och till den danska marknaden. Tack, då kan vi ta nästa bilden. Och så sa jag till er inledningsvis också att vi är väl den enda aktören som vi vet om som hanterar flera saker till sammans. Så vi kombinerar då en fintech-plattform med flera fintech-tjänster med det man kallar för vardagstjänster. Och som sagt, detta är fullt upp och går i Norge inom, ja, så gott som alla här, mens man då i Sverige och Danmark utvecklar det sannsynligvis genom 2020 att vi får upp de samma tjänsterna också i Sverige och i Danmark som vi nu har i Norge. Så det vi kan hantera hos oss, det är payments eller betalningar. På samma måte som PayPal, Klarna och så vidare. Och det kan vi efterhvert hantera både nationalt men också på ett europeisk nivå när vi har alla tillstånd på plats. Personal finance management hanterar vi också på samma måte som Minna eller Homeshift i England eller N26 i Tyskland. Att vi hjälper kunden att hantera finansiell översikt hos sig. Vi har jämförelsetjänst också i Houdia, både direkt men först och främst via kunstig intelligens. På samma måte som Lendo och Smarta och Älskling och så vidare, så har vi jämförelseverksamhet. Och detta är kanske den viktigaste och den som gör oss mest annorlunda. Det är att vi har alla de andra tjänsterna som någon kallar innehåll, som är då de vertikalerna vi erbjuder slutkunden. För det är klart, det kan vara väldigt intressant att vara bara här, eller bara här, eller bara här, eller bara där. Men kombinerar du allt det här och alla dessa tjänsterna, det är först då vi menar att man blir komplett. Och det är ju väldigt många fintech-players eller spelare som har haft stor succé var för sig, men det är också jättemånga som inte har haft succé, för det blir för smala. Och vi är överbevist om att kunden önskar totallösning. Vi tror inte kunden önskar gå till ett ställe för att lösa en sak, gå till ett annat ställe för att lösa en annan sak, gå till tredje ställe för att lösa en tredje sak. Vi tror kunden vill ha det enkelt och ha allt på ett ställe. Så det är därför vi har gjort det på det sättet här. Detta är nog ett exempel på en kampanj vi har gjort. Vi gör massa kampanjer hos oss och så testar vi ut vad funkar bäst. Och jag fortalte er om vi ska göra livet enkelt för kunderna, vi ska spara kunder för massa pengar och vi brukar vår plattform för att lägga en korsförsäljningsmaskineri. Men en sak som också är väldigt viktig här, det är ju det man kallar för customer acquisition cost, eller hur mycket det kostar att skaffa sig kunder. Detta är exempel på en enda kampanj, nog en gång där den samma ni så innan, mobiltelefoni. Kunden blir nyfiken och kommer in på mobiltelefoni, och här har vi kört en test juli, augusti, september, oktober, november på akkurat den kampanjen. Och i november så gav den oss för exempel 893 mobilkunder på den enkla Facebook-kampanjen. Men vi fick inte kunder, vi fick i tillägg 25 försäkringskunder.
på samma kampanj. Vi fick också, vanligtvis så plejer vi också att få refinansieringskunder, vi har elkunder. Slik att det sammen 893 utgångspunkter mobilkunder blir da 941 kundeforholdene. Og det i løpet av de første 30 dagene. Etter 60 dager så det enda högre tal här, det är enda fler på el, det är enda fler på bank, enda fler på försäkring, för då har vi haft mer tid till att jobba med korsförsäkring. Efter 6 månader är talet enda högre, efter 1 år och efter 2 år så blir ju dessa talen här väldigt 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 höga. Och hvis man då ser lite på hur mycket vi har investerat och ser på return on investment på den kampanjen, så ligger vi på sån mellan 500 och 600% return on investment på denna kampanjen. Det betyder investerar man 1 miljon på en denna kampanjen så får man 6 miljoner tillbaka som lifetime value. Så det är en fantastisk ett fantastiskt case. Och inte minst customer acquisition cost, vad det kostar att hämta in varje kunde här, har det varit på, det tror jag kan se bättre på nästa slide, 150 kronor cirka. Detta är väl, och det är den vi jobbar mycket med, att fokusera på reducera kostnaden för att få tag i en kund. Och de som känner till dessa marknaden vet att få en kund för 150 kronor, det är ganska exceptionellt billigt. Det kostar normalt mycket mer att få in en kund. Detta är från den norska marknaden, vad som är genomsnittstalen där. Så det kostar stort sett mellan 2000 och nästan 7000 kronor att få en ny kund på den traditionella viset att hämta in en kund. Ja, så jeg nærmer meg egentlig slutten, hvis man oppsummerer litt. Så det vi erbyder kunden, det er jo lav kostnad, alt på et sted, life simplified. Akkurat nå så er det disse fire tjenestene vi har, men det er jo ingen grens. Vi kan ta hvor mange tjenester som helst. Så det er kunden som vil bestemme hvilke tjenester de ønsker. Det kunden ønsker seg, det kan vi legge inn. Altså plattformen er helt åpen for alle mulige tjenester. Den er helt åpen for alle mulige land, slik at det er ingen beskrankninger på det. Så en plattform for cross-salg. Vi tar ingen kredit- og forsikringsrisk. Vi partner opp med bank, og vi partner opp med forsikringsbolag som tar den risikoen for oss. Vi har veldig lav kundeakvisjonskost, som jeg forklarer der, og ikke minst low churn, altså det betyr kundene blir hos oss. De forsvinner ikke, og det tror jeg det er flere grunner til. Altså vi har ingen bindingstid. Kunden kan komme når de vil. Hvis kunden ønsker, så kan man forlate oss i morgen. For vi har ganske høy selvtillit på at hvis kunden først har kommet hos oss, så blir kunden varende. Og det ser vi jo på tallene våre, for de har gode priser, stort sett og veldig lave og veldig enkel måte å håndtere tjenesten på, og det gjør at kunden blir værende hos oss. Så kundens fordeler, billigere lån, billigere forsikring, billigere telekom og el, og ikke minst at vi er veldig transparente, vi lurer ikke kunden, som veldig ofte hender innenfor disse tjenestene her. Vi lurer aldri kunden, vi er helt åpne på hvor mye vi tjener, og hvor mye det koster å produsere våre tjenester. Så alt på et stelle, og life simplified, eller et enklere liv, som det står der. Så det er sikkert mye mer jeg kunne sagt om Hudia, men kanskje ha litt tid til noen spørsmål også, hvis det skulle være noen av de.